Här kommer Skarps. Så täcks det undan av... Det kom målet. Ja, det kom målet faktiskt. Det täcks undan av Jesper Henriksson. Jag står och tittar på Jesper Henriksson som står och letar efter bollen. Timing är jag får. Oj, vilket skott från Hellavuori som presenterar sig efter 15 minuters spel. Frillesås lag. Det ska Frillesås vara väldigt glada för. Ja, där är mål igen. Vi har 3-0. Skottet kom från den forne lagkaptenen Jonas Edling. Jajamän, ingen rökare, men det gäller att träffa målet. Fan. Ja, här kommer en fin passning. Och ett mål! Marius Åström får göra mål, sitt första. Första elitseriemålet för unge Marius. Vad som vi har varit inne på bäst i hörnskyttet, 16%. Inspel från Mette, och vilket skott! Inspelet från Tommy Mette. Äkta Jonas Edling mål. Timper ner. Ja. Och, en volleyträff från Jonas, va? Sjuan ser sugen ut. Johansson. Och den räddas. Ja, den timper faktiskt ner bakom mållinjen. Och Fredrik Johansson, lagkaptenen, på Frillesås fjärde hörna. Och då vet vi att Frillesås och ett bra frislagsläge för Frillesås. Och där blir det mål också. Det var ett bra frislagsläge och Fredrik Johansson drar till. Det är sitt andra mål, va? Ja. Oj! Och där var... Ja, det... den är väl i. Nej. Nej, nu spelar vidare. Det är ingen som har... Jo, men... Va? Det kändes som att den där var rakt upp i nättaket. Och där blir det mål istället! Men den där hörnan kändes som att den var i nättaket och studsade ut, rakt ut. Oj, vilket skott! Fredrik Johansson. Igen, ja. Ja, vilket härligt avslut och vilket tryck! Och inte på en säsong. Här kommer hörnan in. Och vilket skott av Gustav Friman! 6-4! Var det ett hockeyskott eller vad var det?